I dagens program så ska vi tala om en person i gudomen. Vi tror ju på en treenig Gud och vi tror att Gud är Fader, Son och Helig Ande. Vi kommer att prata om den helige Andes ledning. Jesus sa ju att han kommer inte lämna oss faderlösa utan han kommer sända oss hjälparen, parakleten. Den som skulle komma och vara stå vid vår sida och bo i oss och leda oss och hjälpa oss och föra oss in i hela sanningen och påminna oss om det som Jesus lärde oss, etc. Och till min hjälp har vi någon i studion som några av er redan känner till, ingen mindre än Carl Gustav. Välkommen igen. Tack, gott att vara tillbaka. Ja. Carl Gustav, det här är ju ett jätteämne som är svårt att täcka på de här futtiga 25 minuterna. Men vi ska lyssna på dina erfarenheter av att vara ledd av den helige Ande, så ska vi plocka upp lite sanningar, tänker jag, i detta och inspirera tittarna idag att faktiskt börja förvänta sig att man kan höra Guds röst, att den helige Ande vill vara så mycket till hjälp i våra liv, och man kan sätta sin förtröstan på det. Ja, det där är ju ett fantastiskt ämne egentligen, man tänker på det. Att just att man som kristen inte, jag brukar säga, man är naturligtvis inte i en sån, går inte på en räls helt och hållet, man bara styrs av, man har inget val, utan man gör val i livet. Då tänker jag så här, tänk att den heliga, jag ska ge hjälparen den heliga, och då tänker vi ofta hjälparen, han är en känsla, jag känner mig glädje och, men faktiskt den helige Ande mitt i livet, mitt i min vardagsliv kan säga att man kör inte det där, köp inte det där, köp det. Eller den helige, om man nu ska ta en riktigt praktisk kristen, så tror jag att man i sitt liv kan lära sig att utveckla ett hörande av den helige Ande. Och då tror jag nummer ett, det är att man läser Bibeln. Därför jag tror att där hör vi Guds röst när vi läser Bibeln. Att man alltid är förankrad i skriften. Därför att ibland kan man få den här, jag har fått en uppenbarelse det här och den helige Ande har sagt det här. Och tänka sig, ibland kan det ju faktiskt vara att det kanske inte är den helige Ande utan det kan vara andra grejer man hör. Men att man är förankrad i skriften tror jag är väldigt viktigt. Och till exempel, jag minns en gång när jag var en av våra första resor vi gjorde i Asien till Thailand. Så var jag... Vi var nere i Sydthailand och hade åkt lång resa, en tråkig väg, liksom jättetråkig väg. Och så tänkte jag så, ska vi åka tillbaka en annan väg? För det fanns en annan väg som var mycket finare väg tillbaka. Så alla sa, åk den där finaste. Men när jag sitter och ber så hör jag inom mig. Du vet, det är som att man känner, det här är Gud. Man bara känner i rummet, åk inte den här fina vägen. Åk tillbaka samma gamla tråkiga väg. Och så frågar jag mig, hur känner jag? Ja, jag känner likadant. Och jag frågade, vi känner likadant. Vi åker han och vet inte var. Så åker jag tillbaka, 80 mil tillbaka till Bangkok. Helt slut på kvällen kommer. Vi går och springer, lägger oss. Nästa morgon slår jag upp Bangkok Post på hotellet. Så hon säger, stort terrordåd. Ut med den vägen vi skulle ha åkt på. Där alltså hade de dödat 60 personer. Alla som åkte den vägen blev ihjälskjutna. De hade bara tagit en varje bil och stannat och skjutit ihjäl. Och då tänkte jag, tack Gud för den helige Ande. Att han faktiskt fanns där. Så jag tror att man inte bara förandligar det här att vara led med den helige Ande, utan man tänker liksom att det är också det praktiska livet. Så jag har väl försökt under åren att lyssna. Jag brukar säga att ofta är det man har rött ljus och grönt ljus och gult ljus i sitt liv. Ibland så säger man, nu är det grönt, det här är grönt, va? Men man så känner man inom det här, det scratchar, det är någonting här som säger, nej, gå inte den vägen. Gå inte den vägen, för det är problem där. Och då tror jag väldigt viktigt att man bromsar upp. När det är rött ljus, är det gult ljus, det kanske blir det, gå inte nu, gå senare, va? Men är det grönt ljus, då är det bara gå, va? Och det där kommer inte på en dag, men det är ett fantastiskt sätt att vara levd av den helige Ande. Jag tror att det som är viktigt här, det är ju på något sätt att finna den här balansen mellan att bara vandra på Guds ords principer. Vi är ju grundare i Guds ord och all uppenbarelse måste ju förankras i Guds ord, etc.
Men jag finner att ibland stöter man på trosfränder som inte lever i att faktiskt lita på att den helige ande kan leda och tala utanför skriften. Det vill säga att han kan säga då, kör en annan väg. Det kanske du inte hittar i Bibeln så. Nej. Och att det är så viktigt att det finns någonting som kommer ifrån det vi kallar för remat. Mm. Det vill säga det ordet som är adresserat till dig personligen. Mm. Men så har vi också det skrivna ordet som vi också lever efter. Ja. Men jag tror att det här måste återupptäckas i varje generation. Så är det. Att vara ledd av den helige ande. Mm. Att inte bara, okay, som vi talade tidigare på program, de behöver en missionär i Brasilien. Ja. Istället vänta på Herren. Ja. Och att det kommer ett tilltal till en specifik plats. Och det är nyckeln för en hel region. Mm. Så där, det finns någonting här. Och det känns som att ditt liv är väldigt präglat av de här tilltalen. Ja. Inte bara, men... Men jag skulle säga att det är frequently, som jag på engelska, ofta, så har jag de här... baserar mina handlingar utifrån att vara ledd av anden och inte alltid vara ledd utifrån förståndet. Men ibland kan ju faktiskt Gud också verka i förståndet. Och sen har jag märkt, ibland kan Gud leda genom att någon säger någonting till mig. Mm. Ibland talar jag om profetians gåva. Va? Det är ju en härlig gåva. Så att vi ska söka profetians, framför allt denna gåva. Mm. Men jag tror att den kan vara så här mycket. Va? Jag talar med dig. Och kanske du kan höra Guds röst i det jag säger till dig. Mm. Eller du till mig. Just det. Och det har varit med också ibland, att Gud använder andra människor i mitt liv. Mm. Den helige ande. Bara ta ett exempel som jag tycker är så fantastiskt. Vi har ju 4 barn hemma. Vi har 5, men vi hade 4 ett tag då innan den sista föddes. Just det. En dag så kom jag hem från Ryssland, var trött. Och så säger jag bara till barnen, nu åker till skolan, har det skönt. Och så åkte de iväg. Och Monica sa, vi går lägga oss och sover lite till. Så jag somnar på en gång. Och vaknar telefonen några minuter senare. Eller en halvtimme senare, 3/4. Och så är det här föräldern till Daniel Severin. Ja, så. Jag är väldigt ledsen, men er son har varit i en trafikolycka. Så. Ja. Påkörd av en taxibil som körde på honom. Och han var med en stor, svår luftfärd och landade på asfalten och är tagit med ambulans till ett sjukhus i Stockholm. Och vet att, där sitter jag liksom då och vad gör jag nu liksom, va? Och visste inte vilket sjukhus det var ens. Och så vi bara började leta. Och det fanns ju inte internet och mobiltelefon med surfis. Det var ju bara att leta i telefonkatalogen. Och så hittade vi han. Då var han på ett sjukhus, låg på akuten där. Så vi åker in. Kommer in på akuten. Och när han är på akuten så säger sköterskan när vi kommer in, är ni föräldrarna? Ja, och ser jätteallvarlig ut. Liksom. Tänkte, vad möter vi nu när vi kommer in i salen? Och så kommer jag och öppnar och så sitter Daniel på så här och tittar. Hej pappa! Det var inte en taxi som körde på. Det var en limousin, pappa, sa han. Och tänkte, okej. Okay. Jag åkte upp i luften och flög så här. Det var jättekul. Jag landade på... tänkte, kul liksom. Ja, och läkaren kom in och sa, eran son har tur, sa han. Nej, sa Monica, min fru, vi tror inte på tur, vi tror på Gud. Så. Och jag glömde det där, va? Och du vet, det hände, man var glad. Och på kvällen ringer taxichauffören eller limousinföraren och säger, lever eran son? Så. Ja, han är ute och leker nu. Så. Han har inga skador. Alltså. Det är helt otroligt. Min bil är helt intryckt, som på kofång. Alltså. Ja. Men eran son är hel och min bil är skadad. Hur kan det ske? Mm. Och då förstår jag, här har det varit gudomlig intervention. Sen, 3 månader senare, så är jag uppe i norra Finland. Mm. I Vasa. I Pingstkyrkan i Vasa. Och en liten gumma kommer till efter mig och säger, hörde du det? Sa han. Ja, vadå hörde du det? Kan du komma hem till mig och dricka kaffe? Jag har många problem, sa han. Ja, okej. Ja, absolut. Så vi åkte till hennes man och var där. Och så sitter jag och dricker kaffe och så säger han så här, du vet, jag tror aldrig jag har hört Guds röst, sa han. Men för 3 månader sedan så vaknade jag i morgon, sa han. Och jag hörde inom mig, be för ett av Carl Gustavs barn är i fara. Tänkte jag, okej. Okay. När var det i fara? Så tittar vi på det. Det var det exakt den dagen när han var ute för trafikolyckan. Det var en timme innan, för precis som tidsförskällningar, som hon hade bett. Hade varit i bön under tiden när olyckan hände. Hade Gud någon som hade hört den heliga andes röst i norra Finland? Wow.
och som då ber. Och det här, vet du, som jag tror vi behöver upptäcka igen. En dimension av anden som inte bara är liksom anden står på sned, inte mer, utan det är att vara ledd av anden. Att höra den heliga anden. Min barn tänker, tror jag, att vi hör mer än vad vi tror. Absolut. Jag menar, nu säger jag så här. Gud, jag tänkte på dig igår. Varför gjorde du det, tror du? Kanske Guds ande vill att du skulle... Så jag brukar säga, tänk inte på mig, be för mig om du hör det här, va? Ja. Så det kan ju vara så där. Så jag tror den här andens dimension av människor som jag uppskattar kolossalt mycket. Då tänkte hon, jag hör nog aldrig Guds, men då hörde hon. Och det räddade min pojkes liv. Ja, men det som du säger, jag tror att alla Guds barn, Gud talar till alla Guds barn. Ja. Han talar till de som inte är barn också än. Ja. Så han vill pocka på deras uppmärksamhet. Men ibland så urskiljer vi inte hans röst. Nej. Lite som Samuel. Just det. Som hörde en röst tala till honom, men han trodde att det var en människa. Mm. Han urskiljde inte Guds röst. Mm. Och där går vi fel ibland, för vi tror att det är en röst här. Mm. Eller att det är en röst här. Mm. Vilket det kan vara. Mm. Men det är också det här som du pratar om, att det kan vara en känsla av rött eller grönt ljus. Mm. Gult. Mm. Det kan vara en förnimmelse. Det kan vara en tanke. Ja. Jag ska ringa syster Sia och så. Ja. Och så urskiljer vi inte att det kanske är Herren i detta. Så är det. Och där brukar jag säga så här, att om det är någonting som är som kommer tillbaka, om det är någonting som är på repeat och du känner någonting, så är det ofta Herren i det. Absolut. Och jag har varit med om det idag. Jag tänker på så här, ibland när Gud talar till dem om nationer, att åka till vissa nationer, va? Så har jag ibland hört liksom ett land inom mig bara. Jag hörde en stad i Ryssland, Jakutsk. Jakutsk, jag tittade på kartan, det låg långt ute, jag kände inte en människa där. Va? Jag brukar ha en bönekarta hemma, så går jag på kartan och ber på kartan. Det är billigt att resa på de kartorna, det kostar ingenting. Man kan be för länder och folk och folkslag. Då hörde jag inom mig. Vi åkte dit och Gud gjorde mirakler. Öppnade. Idag finns det en församling. Jag träffade en kille förra veckan som var där. Församlingen är kvar och arbetar vidare. Men det var tilltal. Mm. Jag tror man ska inte förakta tilltalen. Nej. Av den heligande. Ibland, vet du, har det varit så att människor har kommit till mig. Mm. Så att, kan inte du komma till oss? Va? Ibland får man en inbjudan. Kan du komma och prika i vår församling? Och vet att det är en inbjudan. Just. Men det är inte mera. Men det kan finnas en röst av Gud också i en inbjudan. Mm-hmm. Man känner, här är det inte bara den människa som skriver, här är det en kall från Gud att åka dit. Och det tror jag är väldigt viktigt att man känns det för. Och där har vi det här ordet att man är sänd. Ja. Det är inte bara att någon skriver ett brev och kallar den att komma och berätta, utan någonstans är man sänd, och i den sändandet ifrån Herren så finns det kraft också. Absolut. Och sen tror jag också att en annan sak som är jätteviktig här, tror jag, är att ibland kan det gå inflation också, att folk för mycket säger Herren har sagt. Och det är också ett fenomen som man måste vara försiktig med. Jag tror att det är bättre man säger, jag har en känsla av att jag tror att det här är vad Herren vill. Man kan vara ödmjuk i sitt sätt att framföra det. Ibland så säger man, Gud har sagt. Och då kan jag inte säga någonting om det, om Gud har sagt det. Va? Utan man är lite försiktig också hur man framför sitt tilltal. Just det. Men återigen, jag tror att ibland så går pendeln emot att nej, men jag behöver inte höra Gud, utan jag vet, jag har ju Bibeln. Ja. Jag vet ju Guds vilja är ju redan uppenbarad. Sådär, varför ska jag väl störa Gud? Han var nog med problem och liksom sådär. Men att ta den här inviten tror jag är viktigt. Att den helige ande har blivit oss given 24-7. Så är det. 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. Och vi stör inte, utan han har blivit, hans ministry, hans tjänst är att hjälpa oss, att styrka oss, att trösta oss såklart, men också att vägleda. Alltså, absolut, jag håller med om detta. Jag tror att jag har glömt bort nu, den moderna kristen, så man är så snabb också med, vi lever i mobiltelefons och vi internet och vi tar inte den tiden att sitta ner heller, att lyssna in. Jag tror Gud ibland säger, jag har försökt att prata med dig ett tag här, va? Ja, just det. Men du är så upptagen så du hinner inte ta den här stunden med mig på morgonen. Du hinner inte lyssna in vad jag vill för den här dagen. Just det. Så egentligen borde man ju varje morgon sätta sig och säga, Herre, visa din väg att jag går rätt väg idag. Herre, led mig på den rätta vägen.
och för mig till de rätta människorna. Och den heliga ande kan ju ibland leda dem till människor som jag märkte ibland, som har bekant för divine appointments. Det är bara den personen. Hur kunde den personen vara där? Jo, han fanns där. Just det. Den heliga ande ledde. Så att Herrens ande tillstann inte Paulus att åka till vissa områden. Mm. Alltså måste han ju ha haft en kommunikation med den heliga ande. Mm. Eller den heliga ande har sagt, avskilj åt mig Saulus och Barnabas för det är verk som jag har kallat dem till. Alltså anden hade ett personligt tilltal. När Filippus är i Apostlagärningarna 8 så sa han, och Herrens ande sa till Filippus, närma dig den här hovmannens vagn. Så anden var involverad i det här. Mm. Och det tycker jag är så fantastiskt det där. Just det. Ja. Och man får ju aldrig hela storyn heller. Nej. När anden talar eller ger en ingivelse. Man får ju aldrig liksom veta exakt varför och den betydelsen av detta. Mm. Får jag dela något som jag tror du kommer tycka är uppmuntrande? För många år sedan så jag träffade någon på Danmarksfärjan från Göteborg till Fredrikshamn. En gammal klasskamrat. Okay. Så fick jag berätta, jag var precis nyfrälst. Sådär. Och så fick jag berätta mitt vittnesbörd och för hela hennes familj där. Och det var väldigt jättestarkt. Hela Danmarksresan gick åt. De här 3 timmarna till Fredrikshamn gick åt och berättade detta. Och vi sa hej då. Och så, något år senare så befinner jag mig i Stockholm. Det enda jag minns av min gamla klasskamrat då, som heter Linda. Hon bodde i Göteborg. Hon jobbade för Dressman. Mm. Det var det enda jag visste. Men så i bönen så la Gud på mitt hjärta att jag såg henne framför mig så här och så sa den helige ande, ring Linda. Wow. Och då kom ju det här förnuftet lite som Ananias, liksom, men Paulus är inte han ond. Nej. Så. Nej. Då kom förnuftet så här, men jag har inte hennes nummer, jag vet ju ingenting. Nej. Så här. Ja, men ring nummerupplysningen och fråga efter numret till Dressman. Och det var nu då. Wow. Så att jag ringer nummerupplysningen och får, som jag minns, om det var 7 eller 5 stycken Dressmanbutiker i Göteborg vid den tiden. Jag skriver ner numret till alla. Och så första numret jag ringer så svarar Linda på andra sidan. Oj, oj, oj. Och hon är lite chockad när jag berättar. Ja. Jag berättar först inte varför att den helige ande har sagt någonting. Nej. Men jag berättar att det är jag. Mm. Det är liksom så här, din gamla klasskamrat. Hon blev lite chockad för att hon har stått i butiken och telefonen har ringt på en annan avdelning. Men det är ingen personal där och den ringer och den ringer och ringer. Och hon brukar aldrig svara i den telefonen. Nej. Men så känner hon sig manad att någon måste ju ta den telefonen fast det är inte mitt jobb. Så hon går dit och tar telefonen och så är det jag på andra sidan luren. Wow. Och så får jag berätta senare att det här var att Gud uppmanade mig att ringa till henne. Och det här blev ett under och ett tecken till henne. Att Gud var ute efter henne. Och det här var en serie av events som ledde fram till henne. Att hon kom till tro. Fantastiskt. Så att ibland så ska vi bara lyda den heliga ande. Vi tänker liksom, men Gud vet bättre än oss. Och han vet vad det betyder. Vi kanske inte vet vad ska vi säga när någon lyfter på telefonen. Där. Nej, men bara gör vad den heliga ande ber om att göra. Och det här tycker jag är spännande. Att vi behöver inte ha den fulla kunskapen. Nej. Men vi behöver bara lyda ingivelsen. Av den heliga ande. Och då blir ju livet också väldigt spännande. Mm. När man får vara med om de här grejerna. Som för dig, det kommer du... Alltså tänk att en person... Mm. Gud älskade henne så mycket så att han hjälpte dig detta. Hinner jag berätta en berättelse till? Såklart. Jag blir så rörd när du berättar det, att det finns en sån kraft i detta. Mm. Vi har jobbat i Ryssland och vi hade ett arbete i Estland och i Litauen och de baltiska staterna också. En av våra pastorer får ett budskap från läkaren att hans dotter är sjuk. Hon är 1 månad gammal, den lilla flickan. Åker dit till sjukhuset och säger läkaren, jaha, du är från Livets Ord, då får ni ingen behandling här. Mm. Men ni får syrgas, ett barn kan dö i fred. Ja. Alltså förfärligt liksom. Mm. Men det var så på den tiden. Jag är i Riga, ungefär 30 mil därifrån. Mm. Sover på ett hotell. Och vi, på den tiden hade Livets Ord ett flygplan. Mm. Så jag sov där på hotellet och våra 2 piloter låg och sov där. Mm.
Den här pastorn ringer till Uppsala och säger, vad ska vi göra? Och då säger Uppsala, nej, vi ringer till Riga, det här var mitt i natten, och ber att piloterna flyger upp, hämtar barnet och tar till Sverige så vi kan rädda det här barnets liv. För det är bara timmar innan det dör. Då, vår administratör Jan-Olof heter han då, då helt plötsligt så säger han, okej, det var att jag har bara ett nummer till växeln. Och det är 60 telefonnummer på rummen. Mm. Det är ju ett speciellt nummer till varje rum. Mm. Så han tar telefonen, så ber han i tungor. Okay. Och så slår han bara så här ett nummer och kommer direkt till mitt rum där, där jag ligger och sover. Och han bara berättar, och jag väcker upp piloterna, de flyger upp, där står de 15 flygplatsen, flyger över Östersjön. Där tar syrgasen slut i planet och då får en helig ande in i piloten att han rycker ner syrgasen i planet, stoppar i munnen på bebisen, och när vi landar så flyttar hela Arlanda på alla jumbojets och allting så vårt lilla plan kan landa. Ja. En ambulans står där och åker till sjukhus i Stockholm och vi räddar flickans liv. Och nästa vecka ska den här flickan gifta sig. Nästa vecka? Ja. Vi räddar en människas liv. Oj. Och då tänkte jag så här, den helige ande hjälpte honom att slå numret. Just det. Som räddade hennes liv. Ja. Så den helige ande är fantastisk. Han är, jag är så glad att han är en praktisk helige ande. Mm. Inte bara en helige ande för ett möte. Vad vi tänker. Och anden var härlig i mötet. Va? Men helige ande är vår hjälpare i vårt böneliv, i vårt vardagliga liv. Jag tänker ofta bland annat folk ska köpa hus. Va? Mm. Be Gud om den helige ande leder dig så köper rätt hus. Han kan ge dig det bästa dealen. Mm. Han kan hjälpa dig i många saker i livet. Va? För mig är det väldigt fascinerande. Men det där är viktigt du säger. För ofta så har vi en förväntan i en viss miljö. Till exempel när det är möte i kyrkan. Då, då helt plötsligt så förväntar vi oss att den helige ande ska säga någonting. Uppenbara någonting. Men han är med oss hela livet. Och han är intresserad av det som inte rör kyrkan också. Han är intresserad av hela livet. Så att... Så där tror jag det är ganska viktigt att ha den förväntan också. Mm. Att förvänta sig att det finns ju ett bibelord från Ordspråksboken 3 där det står att när du liksom gör, när du hjälp mig någon. När det står ju det att du ska tro på ordet. Ja. Och att nej, jag tappar ordet där. 3 och 5 är det i varje fall från Ordspråksboken. Hjärta kanske. Eller? Vad sa du? Är det för att trösta på Herren av allt hjärta? Ja, för att trösta på Herren av hela ditt hjärta. Ja, så sa det. Och förvänt. Förlita inte på ditt förstånd. Just det. Förlita inte på ditt förstånd. Och förvänta dig att han är med dig på alla dina vägar så ska han göra dina vägar jämna, tror jag det står. Så är det. Jag är lite osäker där. Det finns någonting att förvänta sig. Mm. Att han är med, att han hjälper. För tröstan på att Gud faktiskt ser mitt liv bakom krönet. Det för mig är det, vet du, något helt fantastiskt. Gud ser vad som händer med mitt liv bakom det som ligger framför. Just det. Det tror jag är viktigt. Verkligen. Carl Gustav, det sitter säkert vänner här ute som är på det stadiet att de kanske har svårt att urskilja Guds röst. Mm. Ska du titta in i kameran så ska du uppmuntra människor och be en bön för dem som vill lära känna den helige andes tilltal i sitt liv. Absolut. Du som sitter här ute nu och du har hört det här och tänker, wow, kan Gud leda mig genom sin ande? Han kan verkligen göra det. Han kan hjälpa dig, han kan leda dig. Du kanske står för svåra beslut i ditt liv och undrar, hur ska jag fatta rätt beslut? Mitt råd till dig är det. Stäng in dig lite grann. Stäng av internet, stäng av mobilen. Och öppna din bibel och läs din bibel. Och den helige ande kommer att viska vägen i ditt liv. Den väg du ska gå. Det som är rätt beslut i den här situationen. Och låt mig bara be för att du ska få fatta det rätta beslutet. Helige ande, jag bara ber just nu. För alla de här underbara vänner som sitter här ute och lyssnar. Jag ber att du ska stänga ner deras yttre och öppna deras inre. Herre, så att de hör kristallklart. Din röst, din viskning av den helige ande. Led dem på rätta vägar för ditt namns skull. Inte alltid lätta vägar, men de rätta vägarna. Där leder du dina barn. Och det står i ditt ord att du leder oss där vi går bedjande fram. I Jesu namn.
Amen. Gud välsigne dig.